ett samarrangemang mellan Åkroken Science Park och Mittuniversitetet. Nästa gång blir den 4 december och då har vi Jonas Mårtensson som kommer och berättar. Han är vd för SCA Timber. Idag har vi Ola Schultz Eklund. Ni ska vara hjärtligt välkomna och vi hälsar också vår seminariegäst Ola Schultz Eklund. Hjärtligt välkommen, som är ansvarig för New Business Development på Holmen. Vi tycker det blir mer familjärt om du kan berätta lite om dig själv. Och du kan få två startfrågor också. Det ena var er som menas med True Cumberland. Och hur kommer det sig att du var ordförande i den engelska pappersindustrin? Federation of Paper Industries. Så varsågod, Ola. Tack, tack. Man kan ju också säga New Business Development eller ny affärsutveckling om man vill vara lite mer svensk. Sådär. Jag får börja med att tacka för förtroendet att jag fick komma hit och prata lite grann. Jag kommer att beröra lite allmänt. Jag hade inte jättebra koll på vilka ni skulle vara som var här. Så jag kommer att prata lite snabbt om skogsindustrin generellt. Lite grann kort om Holmen. Sen har jag en film som möjligen kan vara lite lång. Men jag tycker själv att jag har sett den vid ett tillfälle. Och den är rätt, tyckte jag, rätt inspirerande. Och ni har säkert, några av er har säkert sett den också. Men vi återkommer till den. Och sen tänkte jag avsluta lite grann med vilka möjligheter vi ser inom skogsindustrin. Och jag har förstått att ni hade Magnus här under våren. Magnus Hall, det var ju min chef då fram till han lämnade för Vattenfall. Och det är möjligt att jag kanske dubblerar något det Magnus sa då, för er som hörde honom. Det där med True Cumbrian, det är en intressant fråga. Och vad betyder det då? Jag har alltså en bakgrund inom den här skogsindustrin sedan universitetsåren, sedan KTH. Och jag jobbade på det som var STFI och lissade då. Och i den tiden så träffade jag Bosse första gången också. Vi stod i samma labb och höll på och skar och provbitar. Och jag träffade ju dig med att också i de tiderna. Och bara för att sätta in det i sitt sammanhang, det var en av de där dagarna i labbet som vi var där. Då hörde vi, eller i alla fall hörde jag, att det läckte radioaktivitet, trodde man, runt Forsmark. Så att det var alltså 1986, var ett av de här åren som jag fanns där. Så jag lissade där på STFI och sen har jag jobbat i industrin och i olika jobb. Mest operativt som sista nästan 20 åren så har jag varit ansvarig för produktion eller pappers- eller kartongbruk. Och de senaste 12 åren innan jag kom tillbaka till Sverige förra året så har jag varit i Storbritannien. Och bott och levt uppe i Cumbria som är ett fantastiskt område. Och bara Cumbrian, True Cumbrian, det kom sig nog av att man tyckte att de investeringar som vi hade lyckats få till uppe i den här regionen som är en gammal kolgruveregion, att de var lite grann av stärkte självkänslan och gav lite framtidshopp till en region som annars har lidit under många, många år. Och då var det en politiker som sa att jag var en true Cumbrian som hade fått till det här. Men det kändes lite kul för att det är inte så där rasande lätt att bli accepterad i ett nytt land även om det är Storbritannien. Och det tyckte jag kanske att jag blev till slut. Det här med brittiska skogsindustrierna också, det kan man ju vända på hur man vill. Det kanske var så att jag fick Svarte Petter och blev ordförande där. Jag tror jag är den första utlänning som har varit ordförande. Och det är ju lite kul på sitt sätt. Och man får lite granna insyn i vad det innebär att fungera i London. Då. Vi hade ju våra kontor i Swindon utanför London. Och det är ju väldigt mycket lobbying. Och ibland får man känslan av att man är i den där sketchen, ja visst herr minister. De står och viskar i ett öra och så kommer det ut. Och de berättar vidare. Men på det hela taget så har det varit väldigt intressant. Vi drev två frågor där som var ganska... Ja, vi knyckte dem kanske lite grann från Sverige. Då. Det var att få ett ökat skogsfokus. Tidigare så har man varit ganska blind för skogsfrågor. Och sen också att vi ville ha en starkare plattform i Storbritannien att föra fram de skogliga frågorna. Och det gjorde vi då genom att försöka bredda våran bas. Att integrera oss med flera såna här trade organizations då som fanns. Så att det var kort om det då. Sen ett år tillbaks då så,
så leder jag den här gruppen ny affärsutveckling inom Holmen. Vad vi gör och lite grann vad vi tänker ska komma tillbaka till då, de här närmsta minuterna, närmsta timmen. Och då var det ju den här frågan, hur får man fram nästa bild? Ja, då ska jag hålla mig mera här kanske istället. Så först lite grann, några stulna bilder av från skogsindustrin, lite grann om skogsindustrin generellt. Och egentligen så behöver vi inte kanske doktorera i de här frågorna, men det jag vill lyfta fram är ju egentligen att några få grejer, och det är ju att skogsindustrin är ju en enormt stor och viktig industri för Sverige. Den är spridd över hela landet, och tittar man på verksamhetsområden och densiteten av punkter som inlagt, så ser man att det är inte bara Norrland och Norrlandskusten, utan det är kolossalt mycket skogsindustri i södra och mellersta delen av Sverige också. Det finns idag ett 50-tal massa pappersbruk. Det finns, som vi ser här, 115 sågverk. Och om vi skulle börja räkna de företag då som lever på att ha en anknytning till skogsindustrin, så blir det betydligt fler. Och Sverige är ju världens tredje största exportör om man lägger samman trävaror, papper och pappersmassa. Skogsindustrin svarar för 10% av svensk sysselsättning. 10% av export och omsättning och förädlingsvärde. Vi exporterar för 120 miljarder, vilket då är 11% av Sveriges varuexport. Och det gör vi då med varor som har sitt ursprung i landet. Så att för bytesbalansen så har ju det här en kolossal betydelse. Man sysselsätter nära 60 000 personer. Är det mycket eller lite kan man ju fundera på. Jag tror Schiphols flygplats sysselsätter 30 000. Så i den relationen kanske inte är så dramatiskt. Men tittar man neråt på mina nästa punkter här, så ser man att det kanske är uppemot 200 000 som är direkt beroende. Och i vissa län, inte så få områden, så är det uppemot och över 20% av industrisysselsättningen som då har med det skogliga att göra. Då, i den här regionen, ja, du ser. Det är ju... Alltså det är en betydande industri, och det kanske man glömmer bort. Man blir lite hemmablind. Och här har jag några klipp från lite olika vad som händer. Det är ju en värld runt omkring oss för den här industrin som är i förändring. Och det här är ju några klipp som vi har sett de kanske sista året lite drygt. Och det är mycket, mycket, mycket såna här braskande rubriker. Stora Enso sparar, 600 anställda får gå. Stora Enso drar ner i Finland, 230 får gå från Holmen. Tidningars kris slår hårt mot tidningspappersbruken. Och jag tror att den här bilden ser man ofta i media. Man får en känsla av att det här är ingen framtidsbransch längre. Och den där bilden kanske också delvis byggs upp av de här produktionssiffrorna som vi ser här. Och det är ju allmänt känt naturligtvis att vi har ett trendbrott på tidningsläsandet. Det är ju de facto så. Jag tillhör den generation som gillar att läsa tidningen i papperstidningen. Men av mina fyra barn så har jag bara ett av dem som läser papperstidning. De andra läser rubbet på iPad eller iPhone eller på laptopen. Och jag tror inte att vi som familj är på något sätt annorlunda än andra, utan jag tror att vi är ganska typiska. Det kanske till och med högt då av 1 av 4, 25% som läser papperstidning bland de unga. Jag har inte sett någon siffror på det, men jag skulle tro att det kanske är färre. Sen ser vi även de här andra områdena nu som vi tycker är ganska stabila och bra områden för oss. Som har med förpackningspapper, kartong etc. etc. Har heller ingen sån där lysande tillväxt, åtminstone inte om man jämför de här åren. Men där kanske det mer handlar om konjunkturskillnader. Jag tror att de flesta har en relativt hyfsad tro till förpackningspapper generellt och kartong. Och de kanske växer på våra närområden med 1-2%. Men det är ingen dramatik. Och det där varierar naturligtvis lite grann med konjunkturerna. Och vad jag hörde här innan vi satt och snackade några stycken. Så Magnus, när han var här i våras, så ville han tona ner den här bilden av kris. Och det tror jag man gör väldigt rätt i att göra. Och det kanske snarare är så att det här är alltså skillnaden mellan den skog som står och växer, tillväxttalen i Sverige och hur mycket vi avverkar.
Och tittar vi på den här statistiken från 1955 och framåt så är det rätt skaplig parallellitet mellan de här kurvorna. Och det är ju bra att det finns ett gap däremellan. Det är ju sunt och det är ett kapital som vi bygger upp. Men det som man möjligen då kan börja ana, det är ju det som inträffar här på senare tid där avverkningskurvan planar ut lite grann. Och det är nog så på det viset att vi kanske inte, i alla fall inte vi som företag och kanske inte flera av oss då som är involverade med en hel del med kartong och så. Vi kanske inte ser det här, men vi står förmodligen i en början av en period där det här gapet ökar. Och det är ju i sig då lite grann oroväckande, för det här har ju naturligtvis en inverkan på skogspriser, och vårat bolag är ju en av de större privata skogsägarna i Sverige. SCA är ju dubbelt så stora som vi på skogsägarsidan. Och att tillgång och efterfrågan, balansen förändras, påverkar ju skogspriserna negativt. Men samtidigt så tycker jag man ska balansera den här bilden med att säga att allt är inte doom och gloom i våran industri. Utan det händer ju faktiskt en hel del intressanta saker också. Vi till exempel har ju startat upp för en tid sedan ett av Sveriges största sågverk, eller ett av Skandinaviens största sågverk, liksom Södra har startat ett lika stort. UPM har tagit rollen som någon slags banerförare, tycker jag, när det gäller gröna produkter. Det kanske är mer buller och bång än en aktiv verkstad, men man vill gärna gå före och visa på de här nya möjligheterna. Och Södra har annonserat att man bygger ut, nästan fördubblar sitt massabruk i Värö. Och så lite spännande att läsa, det var i och för sig ett klipp från fjolårets årsredovisning från Prim. Så nästan på varje sida så pratar man om skogen och det gröna guldet och behovet av att utveckla bränslen från skog. Och jag tycker vad man börjar se är att det skapas ett allt större intresse för produkter vid sidan av traditionellt massa och papper som har sitt ursprung i skogen och av träd, så att säga. Den här är också ett klipp från Dagens Industri, tror jag det var tidigare i år. En bild på Norges oljereserv med såna här oljeplattformar, och här är Sveriges då oljereserv i skogen. Skogsindustrin har gjort en studie, eller låtit Pöyry göra en studie, och de kom fram till tre saker. Och det är på temat att allt är inte doom och gloom. En poäng som de gjorde är att det finns, tycker man, en positiv framtid för skogsindustrin. Men det finns ett men, och det är att det kräver att aktörer från alltså regering, industri, här utelämnar man akademi och institut, som jag tycker man skulle inkludera i det här också, handlar med något slags sunt förnuft och inriktar sin verksamhet mot värdeskapande områden. Det finns en god chans för att det där kan vara sant. Man säger att 2020 då, som vi tycker ligger relativt greppbart framåt, alltså om 5 år ungefär, så kommer det här bioproduktpaletten, det kommer fortfarande vara ganska relativt liten. Ett litet segment. Och man måste vara medveten om att tid krävs, att pengar krävs för piloter och uppskalningar. Och sen säger man också att man tror inte riktigt på en stor bioproduktsektor om man inte har en stark basindustri. Och jag hörde, jag tror det var du, Lars, som hade någon presentation på Chalmers förra året och beskrev lite grann satsningar som Stora gör i Kina. Hur man alltså har sin etablerade verksamhet för att generera cash för att sen bygga vidare på de här nya områdena. Då var det i och för sig då inom traditionell massa och kartong. Men på något sätt så är det så det måste gå till. Vi måste komma ihåg att vi måste vårda det vi har, skapa värde i det vi har och generera cash för att sen kunna investera i nya industriinriktningar. För har vi inte det första, då finns liksom inte basen för att kunna driva den här gröna bioenergin framåt, eller bioproduktsidan framåt. Så att det finns ett, jag tycker alltså fortfarande, alltså, det är inte doom och gloom, det finns en
stor mängd väldigt intressanta saker som händer. Det finns hyfsat goda förutsättningar att vi ska kunna ha en slags ny vår för skogen. Men att den nya våren skulle komma direkt ifrån traditionellt massa och papper, det kanske inte är så sannolikt. Det kommer att leva vidare. Men det finns jättemycket spännande och kul saker som ligger framför oss. Och för att komma dit så tror jag vi behöver våga tänka lite nytt. Det är lite grann tänka utanför boxen. Man måste våga ta risker. Och jag tror att det är väldigt viktigt att ha forskning och teknikutveckling inom ganska väldefinierade områden, men också områden som har kommit fram efter en screening, att de här har potential, de har volym, de har potential att ge det här intjänande som man behöver framåt. Och då tror jag, om inte jag missminner mig, att jag är framme vid min film. Jo, så är det. Och den filmen kanske ni har sett, men se den gärna igen. Det är en person som heter Günther Pauli, som har, det finns ju det här TEDx i Maastricht, som har olika föredrag. Och han pratar just om det här, mod och ta risk. Och kanske inte specifikt inom skogsindustrin, men inom områden som är hyfsat nära gränsande till vår business. Och som jag tycker den lyfter lite grann tankarna. Vi får se hur länge vi orkar titta på den. Max 12 minuter, vilket är rätt långt, men kör. $9 billion, they say, huh? It's $9 billion and one, because I just found out my wife is pregnant. Maybe on the next information you don't clap anymore, because it's my sixth child. But one is adopted, at least, you know. But I think we got to change the rules of the game. If we're going to play according to the rules of the game, we're going to miss it. Globalization is over, for once and for all. Because we got better. We got to change the rules of the game of how business is being run. And we have to change the rules the way academics are doing it. And mind you, if you're an academic in the room, I'm also a professor, but if you're an academic in the room, your diploma has just expired. Amen. That glass is full with air and water. Why do we always ask the question if it's half full or half empty? We got it wrong. We got to start thinking about what are we doing every day and look at reality in a very different way. Is this the kind of breakfast you had? I hope not. Because this is the kind of breakfast you had, you have an acid body. And life emerges in the ocean where the pH is 8.2. So we have to make certain our body creates life. And therefore you have to eat healthy, like our Japanese breakfasts. Did you have it this morning? I got up too early. I was 5 o'clock, was on the road. I couldn't get it done because, you know, the problem is that Japanese breakfast not only gives you the 7 colors of the rainbow, it actually gives you alkalinity. It gives you the basic food that you need in life. And that's the factory I tried to create in 92, 21 years ago. And I thought this is a biodegradable factory. These are biodegradable products. But I was dependent on palm oil. And that may be a biodegradable product, but it certainly is not sustainable. It took me 21 years to finally get people to understand it, and still we're consuming the stupid biodegradable products that destroy the earth and the habitat of orangutan. How can we continue? It's because we lack the ethics. Because if you have to make a decision in your life to change things, you have to decide it because you think it's for the better world. And that means ethics are critical. We can't keep on stealing less from the world. We have to start doing much better. Stealing less is stealing. Polluting less is polluting. Stop doing less bad. Do more good. And I look at my children and I say, here's my daughter Chido, who's from Zimbabwe. She takes my little son for a walk. They find a mushroom. They pick up the mushroom. They take out a little piece, put it in a wet newspaper under the bed. 2 weeks later, the molds are growing. That goes into the little plastic bag with the coffee. And 2 weeks later, he's harvesting. Don't tell him there's hunger in the world.
he will tell you that he can fix it in a month's time. And this is what we need. He can fix it. Now, I need to be inspired, and I want to be inspired to do things differently. And first of all, nature is a great master. And second, I'm very much inspired by women who do things. Like Wendy Uhlabe, who created the first women fund investment fund that is only for women, decided by women, and with money from women. $1.4 billion on the Johannesburg Stock Exchange, mind you. Never been invited to TEDx. Suggestion. I summarize in the report to the Club of Rome 100 ideas that gives us 100 innovations that will change the world and generate the jobs. And we have to go beyond the green, because green is great, but not good enough. We have to be more innovative. And instead of always cutting costs, we have to start generating more value. Generate more value with what you have. But that requires vision. And vision needs to source itself in fantasy and then translate into reality using innovative science and take risks. We have to learn how to take risks again. And this is Professor Xuting Chang, who changed my vision on this whole world of mushrooms. And he taught Carmenza Jaramillo in Colombia and my daughter Chido on how to farm mushrooms on the waste of coffee, first on the farms. But you know what, in Africa, when you tell the women on the farm, you can get food from the waste that your boss doesn't want, you know what they do? They get up and dance. What did they do in DSM? They asked for a feasibility study, a technology audit, a pilot project. And then 3 years later, they still haven't done anything. I love the ad, it was beautiful, but it's not going fast enough, my gentlemen, my dear ladies. We gotta go much faster. We have to act like Africa acts, or like Cédric here in Paris is acting, a container at about 2 kilometers from Café de la Paix, where the waste of the coffee is converted into mushrooms, and the mushrooms delivered straight on time. 60 jobs with one container. That's changing the rules of the game. That's getting food right down to the city. And it's cheap and it's easy. And look at that! All in a container? Yeah. So are you going to do it? I want to know who is going to do it, like Jan Willem Bosman has done it with Laplace. All the coffee waste of Laplace is being used to farm mushrooms now. We got to change the logic. We have to have not only more food, we finally have to get better food, much better food. And it only has just begun. Because now we're looking at coffee, and we know that if you have coffee grounds, they absorb a smell. You know that, in your fridge. Grandma did it already. So now we drink the coffee, then we farm the mushrooms, and then we put it in our clothing. Patagonia is doing it. Adidas is doing it. That means we're mixing inorganic chemistry with organic chemistry. Timberland shoes, guess what's in the sole? Coffee. Nice. You can kick off your shoes, no smell. These are products that work. Why aren't we doing it? Why aren't we mixing? Because we've been trained not to do it. And that's the big problem that we're having. We don't see the things that are possible. Here is my biggest project in the world. I'm the chairman of a company called Novamont. And this company is converting a petrochemical refinery in the first biorefinery. And what are we using? Thistles. Thistles? We thought it's a weed we got to kill. No. We're turning that into the source of our biological feedstock to make plastics, lubricants, herbicides, elastomers. And you know what is the waste? Feed for the animals. This must be God calling. This cannot just be anyone, okay? We can generate so many products out of a thistle, and until now we thought it was a weed. We gotta kill. Change your perception. It's urgent we do this because the world is coming to a new world. And one of these worlds is that, look at these wastes. Now we're in Maastricht, and you have these horrible piles of coal stone still sitting there. Now this is what we're doing in South Africa. We're turning waste crushed stones into paper. Yeah, the only thing we need to mix with it is PET bottles, but we happen to have a lot of those as well. So we're making paper from stone. We pulverize it, mix it with PET, and we use zero water
and zero trees. 100% recyclable forever. It works. It's done. It's on the market. Europe is not producing it because Europe is still doing what? The feasibility study. What do you think is this? This is a shoe. Made out of what? 60% stone. 40% PET. And what's the black sole made out of? Coffee. Thank you. Yes, you're getting it. What are we doing about overfishing? Have you ever realized that 70% of what we fish we don't eat? 70%? But it's worse. Much worse. Because 25% of the females have eggs and we kill them. Have you ever thought about a farmer taking a cow with a calf inside to be born a week later and we kill it? Bull! That's what we would cry in the Holland. Impossible! But we do with the fishes all the time. So I went to study the whales, and the whales, they catch their fishes with air bubbles. So we're doing it with air bubbles now. We're catching fish with air bubbles in new kind of catamarans, and we get the fishes. We put them in cold water, not freezing water, and then they go through a little machine and we check if the female has eggs, yes or no. Back into the sea. In 2 years, we're back at the level of 1950, saving the females with eggs. Makes sense. Europe doesn't do it because they're just busy discussing about quota. No new technologies now. And the omega-3 that DSM is offering you, I tell you, it is not processed with this type of a system. And they better improve. Have you ever been to Bonaire? This wonderful little place that is now een gemeente van Nederland. Yeah? Have you ever realized this beauty that they advertise, that there is quite a pity state of the corals? We have waged war on corals. That's how it looks like, in the sea and on the land. And what are we going to do about it? Turn it around. How do we do it? By reforesting the sea. This is my prime time, the first time I announce it. We are starting to reforest the sea with corals. It's time to do it. Change the rules of the game. We've been planting trees on land all the time. Why not in the sea? The sea is 65% of the world. So let's get the Christmas trees into the sea. Yeah. And here you see a little coral. We crack off the little fingers. It grows again. And look at this. The little piece we got. 2.5 centimeters every month. We are regenerating the forest. We want people to go to Bonaire. We want people to see the beauty of the forest that can be regenerated in the sea. Holland, your country of the sea, the seas. You challenge the Spaniards. You challenge the Brits. Challenge everyone in the world by regenerating the forest. We will plant 100 million and we've done the first 3,000. Det är jag som gör det igen. Det är jag. Så. Det är en riktig visionär och han kommer in lite grann. Han gör ju papper av petflaskor och sten, säger han där. Men frågan som jag ställer mig lite grann när jag lyssnar på det här är: har vi snöat in? Vi som är traditionellt inne i skogsindustrin. Den här killen, han tänker uppenbarligen rätt så mycket utanför boxen. Och han berättar säkert bara om de grejer som har blivit hyfsat okej. Men han berättar säkert inte om alla sina misslyckanden. Och det finns det säkert en lång rad. Men vi är lite grann av säkerhetsnarkomaner, tror jag. Vi kan allt här på Mitthögskolan, Mittuniversitetet, om ekmassa. Andra ställen så kan man allting om sin sulfatprocess. Och det är bra och viktigt. Sulfit är skit. Det är också en sån här allmän grej. Men lite grann beroende på vad man ska ha, det som kommer ut ur röret ur en sulfitfabrik, så kan ju fortfarande en sulfitprocess vara rätt intressant. Vi tittar på pyrolys och det har sina begränsningar. Vi tittar på förgasningstekniker. Men ibland funderar jag på om vi har snöat in på de områden som vi faktiskt är rätt bra på och väl etablerade på. Och börjar man titta på det som är lite mer riktigt nytt, som kanske då ligger lite grann vid sidan om här, så finns det ju en del kanske saker som man tycker är utopiska eller riktiga långskott.
Men förra året så kom det fram en diskussion då via CEPI om att sönderdela träet på ett lite annorlunda sätt med det här DES, alltså det kallas Deep Eutectic Solvent tror jag det är. Och jag kan inte detaljerna. Det kommer fram från ett universitet i Holland. Det finns en annan teknologi för att sönderdela trä i sina beståndsdelar som heter SXS, natrium sylan sulfonat tror jag det är. Och det är en finsk idé från början, så vitt jag vet. Det finns något tredje som heter SEV, som är svavel, etanol och vatten för att sönderdela träet. Och det är något ryskt som är utvecklat i Finland. Men ibland så saknar man lite grann de här, och det kanske beror på min ignorans eller okunnighet, men jag tycker inte jag ser att de här grejerna som ligger lite grann utanför boxen, jag ser inte så mycket av det som kommer från vårat land egentligen. Och det tycker jag är lite sådär uppmanande både för industri men också för akademi att kanske våga ta de här stegen lite grann utanför det som är invanda, de upptrampade stigarna. Vi pratar ofta om att vi ska utveckla och forska väldigt industrianpassat och det finns nog en poäng i det. Men det finns också en poäng i att våga lite grann nytt och våga vara lite grann utifrån sidan. Vi ser, vi kommer så. Den här Günther Pauli, han säger en massa saker och jag vet inte om allt går att verifiera riktigt, men han säger att om vi ska spela enligt spelreglerna så kommer vi att missa hela spelet. Liten uppmaning att kanske sluta tänka på allt som vi brukar göra varenda dag och tänka på saker och ting på ett lite nytt sätt. Försöka göra saker lite granna bättre än vad vi har gjort dem tidigare. Vi måste bli mer innovativa och istället för att alltid titta på cost-cutting och försöka fundera i banor av att skapa ett nytt värde, skapa värde i det vi håller på med. Och han sa någonstans här att det här, för att göra det här så krävs det en vision. Och den här visionen måste vara baserad i någon slags fantasi och sen översatt till verklighet. Glömmer man bort det där med fantasi, då blir det gärna lite grann att vi gör imorgon vad vi har gjort idag. Men jag tror det är viktigt, och speciellt om man är universitet och även i den verksamhet som jag håller på med inom industrin, att man vågar ta in det där nya, vågar plädera för lite nya ökade risker, men med någonting som faktiskt har potential att kunna bli någonting riktigt bra i framtiden. Ja, väldigt kort om Holmen först och främst, och många av er vet säkert vilket företag Holmen är då. Vi är ju ett av de skogsbolag som finns i Sverige och vi finns på börsen, noterade på börsen i Stockholm. Trots det, att vi är ett öppet publikt företag, så är vi väldigt starkt dominerade av en ägare, och det är Fredrik Lundberg då som är huvudägare i Holmen. Och han sitter på drygt 60% av rösterna. Och det gör att Holmen är ett rätt så intressant företag, för att även om vi är hyfsat stora, inte så stora som en del av våra konkurrenter, så med en ägare som är väldigt intresserad i industrin, så blir vi också ganska så lättrörliga om det behöver hända någonting på investeringssidan etc. Holmen är ett ganska regionalt företag. Vi har ungefär 90% av vår verksamhet, knappt, mellan 80-90% finns i Europa. Jag sa att vi har mycket skog, vi har drygt 1 miljon hektar skog och vi omsätter ungefär 16 miljarder som företag. Drygt 3700 anställda. Tittar vi på Holmen bara i de här graferna lite grann, så ser vi att Holmen Paper står fortfarande för en stor del av omsättningen, och det här har ju varit under många år en kassako kan man ju säga. Den har ju genererat väldigt mycket av Holmens resultat. Men under 2013 så fanns inte det resultatet, utan det var ett negativt bidrag. Och det är tyvärr så det ser ut många gånger nu i de här dagarna när man har väldigt mycket tryckpapper. Holmen gör ju en intressant omställning och glider ganska stadigt ut ur tidningssegmentet och jobbar istället på mera nischade produkter inom magasin och bokpapper. Och trots att det är lite doom och gloom över tryckpapper, så finns det segment inom det här trähaltiga tryckpappret som faktiskt växer.
Och det tycker jag Holmen har varit riktigt bra på att identifiera dem och röra sig med stor vilja in i de områdena. Iggesund Paperboard står för lite drygt mellan 15-20% av omsättningen och ungefär lika mycket i resultatet. Och vi har en fabrik i Workington och det är där jag har tillbringat många år som ansvarig då. Och vi har en fabrik i Iggesund där nere. Holmen Paper, ja, Madrid, Braviken och Halsta är våra fabriker där. Och sen har vi två egentligen hyfsat stora sågverk. Ett i Iggesund och så har vi ett i Norrköping. Men tittar vi på resultatmässigt under 2013 så kommer väldigt mycket av Holmens resultat. Det kommer från våra råvarudivisioner, skog och energi. Och på energisidan är vi ensamägare eller delägare i tre stycken vindkraftparker och i, jag tror det är 21 eller 22 vattenkraftstationer. Så att vi har, jag tror, om inte jag missminner mig nu, så har vi ungefär en tredjedel av vårt energibehov täckt internt. Och det är ju lite grann av Holmens adelsmärke att vara sourcade så att säga i våra råmaterial väldigt väl och sen förädla skogen i form av de här industridelarna, timmer, kartong och tryckpapper. Så vad gör vi? Jo, givetvis, vi liksom alla andra i den här branschen har ju sett den här förändringen, att den är på väg och att den kommer. Och den har vi sett under väldigt, väldigt lång tid. Och vi har skapat en grupp då som jag är ansvarig för inom koncernen som heter Ny affärsutveckling eller New Business Development. Vi är en grupp just nu som har ungefär 11 personer. Eller vi är 11 personer. Men vi jobbar också väldigt intimt med de delar som finns inom de respektive affärsområdena. Vi har en väldigt tydlig innovationsstrategi och vi har en målsättning att vi ska ha nya affärer etablerade baserat på de här sakerna som jag listar här. Skog, energi och vatten är vår resurs. Våra välinvesterade anläggningstillgångar är en annan. Det finns mycket kompetens och det finns lokal kompetens där vi har de här anläggningarna. Och sen så har vi en väl upparbetad, liksom alla andra skogsbolag, väldigt väl upparbetad logistikkedja, både med material in från skogen och ut med färdiga produkter. Och det här är våran bas för fortsatt utveckling. Vi tror inte att vi i det nära perspektivet kommer att etablera ny affärsverksamhet på någon helt ny plats. Utan det vi vill försöka göra det är att öka värdet genom att ha ny affärsutveckling på etablerade industrisajter. Vår verksamhet har flera ben då. Dels är det ju affärsutveckling, så vi har marknadsanalys och marknadsekonomer anställda. Vi har en hel del experter inom specifika teknikområden som bioenergi, drivmedel, material och kompositer, gröna kemikalier. Och vi har också en viss aktivitet inom lobbying. Och lobbying kanske inte är något fint ord, men det är rätt viktigt att ha kontakter inte bara med våra politiker i Sverige på näringslivsdepartementet eller vilket departement nu vara må, utan även att ha en röst i Bryssel. För mycket av de regler som styr det vi håller på med regleras ju från EU. Och tar vi till exempel biodrivmedel så är ju det väldigt, väldigt intimt sammanknippat med skatter och eventuella incentiv. Och allt det här styrs ju från den politiska arenan. Och att då tillsammans, dels via skogsindustrin naturligtvis, men också tillsammans med andra skogsbolag, ha en röst direkt till de här beslutsfattarna, det tror jag är helt avgörande för att man ska kunna lyckas att röra sig i de här områdena. Så där försöker vi tillsammans med våra kollegor att vara aktiva. Vägen till nya affärer, ja, hämta nya idéer. Och det visar ju sig bara ett av de minsta problemen. Det fullständigt haglar in idéer från när och fjärran. Det är ibland, ni har kanske sett det där på TV, när det sitter någon sån här, jag ska kalla för industripanel, så får de nya förslag på affärsidéer ibland. Och så tutar de bu eller bä ungefär för de här förslagen. Ibland får man samma känsla. Det kommer alltså människor som både människor som kommer med bara en idé från gatan, och det kommer forskningsinstitut och ganska drivna förslag. Och så finns hela spektrat däremellan. Entreprenörer, uppfinnare kommer.
Men en hel del kommer ju naturligtvis också från de kluster som vi involverade i. Vi inom Holmen är ju rätt etablerade inom Mekmassa-initiativet här. Men vi jobbar ju också med alla möjliga andra institut och universitet och högskolor. Skrivit konferenser och mässor. Det här nätverket man har människor emellan. Kanske bara över en middag en kväll så kan ett samtal sker då där 1 + 1 helt plötsligt blir 4 för båda parter. Otroligt viktigt att ha de här kontakterna och diskussionerna och nätverken. Och sen finns det naturligtvis inom vår verksamhet en hel del förslag som dyker upp. Vi försöker hela tiden att utreda de här förslagen. Naturligtvis inte till ända in i kaklet på vartenda ett, utan man försöker ha en slags stage gate eller någon slags screeningförfarande. Så vi tar varje förslag en liten bit i taget. Och sen ska de då ha en match mot den strategi som vi har satt. Och det finns naturligtvis många, många frågor. Men någonting vi försöker vara väldigt konsekventa med, det är att tidigt, jag har kanske hoppat runt där lite för tidigt, men att tidigt försöka räkna, det kan räcka med en servettkalkyl, men försöka räkna på, finns det någon intjänande potential i det här? Vi har med oss det redan nästan från dag ett. För att det kan vara en jätteschysst idé, jättespännande och bra, men man ser att det här finns ju inte en chans att det här ska kunna ge någon peng i slutändan. Då är det ju lika bra att man parkerar den. Sen behöver man ju inte räkna ihjäl varje case, utan det går ju ganska fort att gaffla in många gånger. Och sen kan det där dyka upp i alla fall några månader senare när någon har kanske tänkt till igen. Men att ha med sig en lite ekonomiskt tänkande initialt, det tror jag är otroligt viktigt. Vi har, när jag gjorde den där bilden, det är några månader sedan, så hade vi då 733 idéer i den här banken. Vi hade 37 idéer i olika utredningsfaser. Och en del av de där är projekt som tar flera år och andra är lite kortare studier, så det finns ju hela spektrat. Och sen har jag inte med det på listan, sen har vi kanske en handfull projekt som skulle kunna leda fram till verksamhet på ett, möjligen 2 års horisont. Om huruvida det kommer att bli fallet, det får väl framtiden utvisa. Och det är hela de här som då blir mer konkretiserade, då, som har kommit längre fram i kedjan. Då blir det ju hela paketet att man tittar, man jobbar med kunder, man jobbar med kanske kundens kund. Och så driver man ju det här caset till då hela vägen in i kaklet. Att man har en väldigt, väldigt hög kunskapsnivå om teknik, om marknad, om kunder, om utveckling etc. etc. Och det kan man ju naturligtvis inte göra på alla de här, i vårat fall, 733 idéerna, utan det gör man på en handfull. Som man inte ser där så står det regelbundna prioriteringar, och det har vi också då ett regelbundet återkommande system för hur vi hanterar och slussar de här frågorna. Jag tror inte egentligen att vi avviker särskilt mycket från, utan det är ganska mycket skolbok över den här hanteringen. Men det gäller ju också att applicera den här skolboken till den verklighet där man lever. Och den strategi man har. Ja, vilka möjligheter finns det? Till vänster där har vi våra traditionella produkter egentligen. Det är sågade trävaror, det är mekanisk massa, det är kemisk massa. Men träet består ju av en kolossal massa möjligheter, skulle jag vilja säga, baserat på de här 5-6 huvuddelarna av träet. Och traditionellt så är vi ju bra att jobba med cellulosa. Cellulosadelen, frilägga den och förädla den. Men träet innehåller ju väldigt mycket lignin, väldigt mycket hemicellulosa, vilket är socker som fler och fler börjar upptäcka. Det finns extraktivämnen. Det finns alla möjliga restprodukter från skogsbruket. Och så finns det en liten bortglömd del där som är barken. Och beroende på var barken kommer ifrån, om den kommer från tallens grova bark eller om den kommer från björkens näver, så finns det en otrolig mängd ämnen att utvinna ur bark. Och här finns det en liten lista, jag ska inte gå igenom dem på något sätt, men det här tycker jag den stora utmaningen ligger framöver, och det är att vara duktiga på att separera trädets huvudbeståndsdelar.
att hitta tekniker som är kostnadseffektiva att på ett bra sätt sönderdela träet. Om de då är kopplade till kemassaprocessen, att man tar svartlute då, där som kanske med lin och boost då kan få ut ligninet på ett sätt, eller om det finns andra tekniker, det lämnar jag till forskarvärlden och fundera igenom. Eller när man jobbar med hemicellulosa, att kunna dela upp C5-socker, C6-socker och så vidare på ett bra sätt och ett effektivt sätt. Samma sak där, den lämnar vi iväg. Men jag tror att det är otroligt viktigt att hitta vägar framåt på de här sönderdelningsteknikerna. Ja. Alltså, när du nämnde om den här avloppet bak. Jag har aldrig tänkt på att den här mekanisk massa fiber, eller högkopitets massa fiber, består av de här flera olika polymerer som du visar här. Men vi har ju aldrig tänkt på hur ska vi kunna unnyttja den här ursprungliga cellulosa på ett bra sätt. Den cellulosa som vi hittills unnyttjar, det är ju den här nedkonsumtionen. Och sen den här ligninen som vi använder i lignobus eller kraftlinjen, det är också en ganska lågmolekylär historia. Yeah. Alltså loppet är ganska kort. Exakt. Vi måste tänka ifrån början. Hur ska vi göra med den här ligninen? Ska vi göra med den cellulosa på ursprungligen? Läckmassa eller högkopitesmassa fiber, de blir ganska smarta material. Hur ska vi kunna unnyttja den här från den startpunkten? Ja. Det tror jag vi måste. Det är egentligen ett lite annorlunda angreppssätt som startar tidigare i kedjan. Ja. Och behovet att göra det har ju inte varit så där kolossalt stort historiskt, därför att göra massa, mekmassa eller kemassa, göra papper, kartong och så vidare. Det har ju varit väldigt lönsamt. Det har ju funkat superbra. Och det har byggts maskiner och det har byggts industri. Men stämmer den här lite gråare bilden som jag hade inledningsvis, att efterfrågan på skogsråvara faktiskt kanske inte bara planar ut, utan den till och med skulle kunna börja sjunka något. Då kommer man just till den där startpunkten att nu gäller det att bredda bilden och försöka titta. Och jag är helt övertygad om att om man tar den där ansatsen som du säger med att och kanske forskarvärlden i alla fall i den del som finns. Vi måste gå back to the basic. Vi måste lära oss i träkemi. Ja. Den träkemi som vi har lärt oss, det är ju gjort för kemimassa. Jag menar att vi bryter ner ligninet och allt annat. Men vi måste lära oss hur kan vi göra det så att ligninet blir aktiv utan att den förstörs. Ja, det tror jag är alldeles rätt. Absolut. Och det kräver ju en ny ansats. Men jag är övertygad om att om man tar den ansatsen så finns det också brains och energi att lösa många av de här frågorna framåt. Det gäller bara att inse att så här ser världen ut nu. Jag tror det är jätteviktigt. Områden som vi kikar lite grann på då, och utan att gå in i allt för mycket detaljer här då, det är ju dels bioenergi generellt, det är ett jättespännande spår. Biodrivmedel, det är baserat på skogen som råvara. Ja, där har man i alla fall stora volymer som skulle kunna vara en positiv faktor. En negativ faktor är ju naturligtvis att man då är beroende av skatter på drivmedel, CO2-skatter etc. Och även eventuella incitament. Så det ger ju en väldigt stor osäkerhet. Och då kommer ju det här med lobbying in igen. Att det är otroligt viktigt att regeringen och EU lägger långsiktiga, stabila regelverk. För regler som ändras varje år eller vart tredje år, det räcker inte. Ingen vill investera i en teknik som då delvis är beroende på de här incitamenten, men som kan försvinna inom kort. Utan här måste man ha långsiktighet. Man måste ha 10, kanske 15 års horisont när man tittar på de här styrmedlen. Materialsidan händer kolossalt mycket. Och det är superspännande. Dels baserat på brukens restprodukter tillsammans med olika typer av polymerer. Men vi är tillsammans med en del andra är ju involverade i det här med kolfiber baserat på lignin. Att kunna göra kolfiber eller kevlar från träd är ju jätteintressant. Det kanske är ett svårt spår att klara av. Derivatmassor,
av olika slag är ju intressanta, och det finns ju många som är redan etablerade på det. Och delvis på goda grunder och delvis kanske på lite överoptimism. Men det är ett område som vi i alla fall tittar på. Nanocellulosa kommer jag strax tillbaka till. Nano- eller mikrocellulosa är ju ett ohyggligt spännande område. Och sen det som ni inte ser här nere kanske riktigt bra då, så står det då gröna kemikalier. Baskemikalier helt enkelt från restprodukter i massabruket eller direkt från träet. Och diverse specialkemikalier. Det finns alltså, för mig har det varit det här dryga året som jag har varit i den här businessen, har varit som en jättestor eye-opener. Vilka möjligheter som finns med trädet som bas. Ja, vi kan hoppa den där bilden, det är inte så intressant kanske. Men tittar vi på biokompositer som där man kombinerar plast och trä, så finns ju de här produkterna delvis på marknaden. Men jag har lagt in en bild här, det här är ju en sån här däcking där man gör altangolv av. Och där är det så att USA-marknaden så är 40% gjord på den här typen av VPC-produkter. Trädelen har krympt tillbaka och 40% görs av de här. Jag har varit hos ett relativt nyligen stort tobaksbolag som har sitt Europakontor i Schweiz. Och ligger då i Lausanne på sluttningarna ner mot Genèvesjön. Väldigt, väldigt vackert. Superfina byggnader. Alla deras, mellan varje etage där så har de terrasser, altaner som är byggda i det där materialet. Det är inte så där stor marknad tror jag i Sverige än, men här finns det potential verkligen att utnyttja restprodukterna, kanske framför allt från fiberrester i pappers- och massabruk, att göra den här typen av produkt. Vi pratar om nanocellulosa. Här finns ju åtminstone två huvudspår. Det ena är ju nanokristallin cellulosa och det andra är nanofibrillär cellulosa, som inte den där bilden visar tror jag. Men nanocellulosa, där har ju Holmen tagit ett initiativ genom att vi har gått in som delägare i ett israeliskt utvecklingsbolag som heter Melodea. Och de är specialiserade på att jobba med nanokristallin cellulosa då, som har lite grann unika egenskaper. Och det som jag tycker kanske just nu är lite grann haken med nanocellulosa, det är att det inte finns så otroligt mycket kommersialiserat. Det börjar hända. Det finns lite grann nu på väg i Kanada där man använder det här som tillsatser i limträ eller i limmet för limträbalkar till exempel. Och även som en viskositetspåverkare när man pumpar upp olja. Så det börjar komma produkter. Men ett material som har dragstyvhet som aluminium, styvhet som kevlar och kanske 6-9 gånger starkare per viktenhet än stål. Ett material som har de egenskaperna och dessutom är grönt måste helt enkelt ha en ljus framtid. Och den satsning som vi då har gjort i det här israeliska utvecklingsbolaget som har sin rot i Hebrew University, den är naturligtvis jätteintressant tekniskt. Men den är också intressant så tillvida att Israel är ju faktiskt ett av de länder som är bäst på innovation. De har, om inte jag minns fel nu, på Nasdaqs börsen för nystartade företag, så har de flera företag än vad USA, Storbritannien och jag tror vad Tyskland har tillsammans. Och här finns det otroligt mycket att lära sig. Jag vet inte, IVA gjorde ju en studie för ett år sedan om våran innovationsförmåga i Sverige, och det var rätt så nedslående. Om den är riktig eller inte, det kan inte jag bedöma, men det var rätt så nedslående. Men tittar man då på de här israelerna så lyckas de ofta med innovation. Och att få vara med och studera lite grann, hur gör de? Är jätteintressant. Och jag har egentligen inga patentsvar, men det finns ett nätverk bland judar i förskingringen som jag tror är en ingrediens. Det finns väldigt mycket kapital som man sitter på, och det är en annan. Men sen finns det någon annan drivkraft här också, och det tror jag kommer från hela bildandet av staten Israel. Det är ju egentligen en innovationsprocess alltihop som startade 1947 eller nu, när man nu vill säga att den startade. Och det finns någon slags innovationsspirit i hela landet. Och sammantaget gör det här att de här israelerna är otroligt skickliga på att sätta forskningsresultat i business.
och göra det bra. En applikation, jag tänkte jag skulle inte, jag ska försöka träffa tiden också, men en applikation här är som man kan tänka sig, som ligger vid sidan av det vi normalt ser, det är att göra skum. Och börjar man titta på skum så är det ju en rätt så stor och ganska intressant marknad. Och NCC eller CNC eller vad man nu vill kalla den här nanokristallina cellulosan är alldeles utmärkt att göra skum av. Och man kan ju tänka sig produkter där man har gjort skum av NCC och sedan utnyttjar man dess kolossala dragstyvhet på ytorna. Och helt plötsligt så har man skapat ett träbaserat material som är väldigt vridstyvt och väldigt böjstyvt. Sen finns det då ett antal applikationer, bara som ett exempel på en bil. Så i en bilinredning eller i en bil så finns det 150 olika typer av skum. Och det är ju givet att alla de är inte högbetalda, det finns mycket bulkskum. Men det finns också segment i den här skogen av skum som är hyperintressant att jobba vidare med. Och det här är ju lite grann aning i alla fall att tänka utanför boxen och hitta nya applikationer. Jag tror det här är min slutbild. Framtidens råvara finns i skogen. Återigen Dagens Industri och återigen 2014 någon gång. Vi ser, jag har haft ganska många klipp från det här året som berör samma sak. Och här pratar man lite grann om gröna kemikalier och så vidare. Men om jag ska avsluta det här så tycker jag att det finns trots allt ganska stor anledning att vara optimist. För skogens värde, för skogsindustrins värde framåt. Kanske inte att framtiden kommer att se exakt likadan ut som den alltid har gjort. Det tror jag vi kan vara ganska säkra på att den inte kommer att se ut. Och en del räds av det, andra ser möjligheter i det. Och som slutkläm skulle jag vilja säga det här. Var realist, men glöm inte bort att drömma. Då tackar jag. Tack Ola. Finns tid för lite frågor? Är någon? Varsågod Sven. Bilden med plankan tänkte jag. Nya handgården. Mm. Inte tvärtom. Det där är väl att plasten har tagit andelar av träindustrin. Förut har vi haft 12%. Ja, så är det. Och sen så har vi en hårdhet där och har ju mindre vikt och allting. Mm. Egentligen är det tot så att det ta tillbaka den där, visst det måste vi göra, men det är inte, det är ju att vara tappa. Ja, det är ju en riktig synpunkt. Men just nu, de produkter som finns är ju armerade med cellulosafibrer och svartplast, fulplast. Men det finns ju på goda grunder så vet vi ju att man kan göra och kommer att kunna göra effektivare i framtiden naturligtvis, grön plast också. Och det kan ju hända, det finns ju vissa fördelar med den här. Det är lätt, den är trots allt, men det finns fördelar med trä. Om du frågar mig så här, vad skulle jag lägga för altangolv hemma? Så skulle jag säga trä. Men det finns en hel del fördelar med den här också. Den är lätt, den är underhållsfri. Och i rätt miljö och på rätt plats så tror jag den där produkten kan ha sin framtid också. Men förhoppningsvis då att hela produkten kommer från skogen, det är ju helt givet. Det var en vaken synpunkt, tycker jag. I vilken horisont värderar ni projekten som ni vill satsa på? Är det 3 år, 10 år, ännu längre, 5 år? Det spelar stor roll vad ni väljer, vad ni har för tidshorisont. Ja, så är det ju. Alltså de där vi ska vara skarpa är ju mycket kortare än 10. Kanske 1, 2, 3 år. Sånt. Och de som ligger längre bort i tiden har ju då i affärsutvecklingshänseende lägre prioritet. Men då har man ju å andra sidan möjlighet att styra, vara med i kluster, vara med i universitetsmiljöer etc. Och styra inriktningen på utvecklingen som sker så att den går åt det håll som då stödjer det vi vill göra. Så vi jobbar ju på alla tidshorisonter, men när man blir skarp då är det ju mycket snabbare än 3 år också. Så är det ju. Hur har ni på strategi? Hur förhåller ni er till Horizon 2020 eller annan typ av finansiering? Hur aktiva är ni i Bryssel och
för att finansiera flera projekt? Ja. Alltså, jag har ju en person i min gruppering som jobbar kanske halvtid mot de här frågorna. Även med FRA och NRA eller vad det heter. Och så att det är viktigt. Samtidigt, jag tror man kan också snöa in på de här Brysselaktiviteterna och forskningsfinansiering. Jag tror bäst resultat får man nog om man som bransch jobbar tillsammans. Och det försöker ju vi, det har ju vi som ambition att vara öppna och samverka med andra väldigt mycket. Och inte köra så mycket egna spår faktiskt. Men det är ju jätteviktigt, för det finns ju hur mycket pengar som helst, skulle jag säga. Men det, vad är det de har nu? Vad är det ni som kan? 80 miljarder? 700 miljarder totalt, ja, under den här perioden nu av 8 år. Va? Så det finns ju ohyggligt med pengar. Men det finns ju också svårigheter, för det ställs ju vissa krav på de här Horizon 2020-projekten. Det ska vara i värdekedjan och det ska vara olika länder och så vidare. Men ett exempel där vi är väldigt, som jag har väldigt färskt i huvudet, det är ju delar av det här Melodia-aktiviteter som vi håller på med. De kommer sannolikt att kunna få en del finansiering den vägen. Och där är vi då lite mera, där kör vi lite mera solo. Som motvikt där vi jobbar ihop med alla andra också. Mina vänner på företagsekonomi brukar säga att mycket av innovationskraften finns i spänningsfältet mellan en producent och en kund. Att där kör mycket av innovationen. Ditt partnerskap som du har tagit exempel på Holmen här har nästan alltid varit med mot akademin eller institut eller utvecklingsbolag. Hur ser du på den här balansen? Jobbar ni medvetet också så att ni också har aktiviteter där ni gör den här innovationen tillsammans med kunder? Eller är det för tidigt i den här omställningen att få den här kunden? Delvis det jag har sagt och den inriktning som, eller det fokus som jag har haft i det jag har sagt har ju varit för att jag är på Mittuniversitetet och att det är forskning och akademi. Men det finns naturligtvis aktiviteter där vi jobbar direkt med kunder också. Men när man börjar komma in på de aktiviteterna, då börjar man också komma in i närtid på ett annat sätt. Och det kan jag nog inte kommentera mer än så egentligen. Men det är klart att det finns en balans. Och idealet är ju naturligtvis att man kan utveckla med en kund. Jag kan ta ett exempel som jag tycker är rätt elegant på sitt sätt, som ligger utanför vår verksamhet, för vi är ju inte med. Men det finns ju en samverkan mellan Kiram, Prim, Sveaskog och Södra, och det är möjligen någon ytterligare med, i Sunpine. Och där har man ju då med kunden, i det här fallet Prim, och råvaruleverantörerna då från Södra och viss mån från Sveaskog också. Då. Och det är ju naturligtvis det är ett ganska bra scenario. Samtidigt måste man ju vara medveten om att man delar ju, när kunden är med redan i utvecklingen, då sitter han ju på rätt mycket information. Så man delar ju en del av den eventuella premie som finns också. Och det är en annan grej som jag inte alls har berört. Men om man till exempel tänker sig att man jobbar i värdekedjan. Låt oss ta något sånt här exempel som SEKAB håller på med, den här närodlad plast till exempel. Där finns det intressenter med från skogen, från de som gör etanol, i det här fallet SEKAB, hela vägen till plastindustrin. Jag tror att Tetra Pak är med också. Och det är otroligt viktigt då att man i hela den här värdekedjan förstår att ska det verkligen bli någonting utvecklat, så måste den eventuella gröna premien som ligger närmast i hands, att den som ligger högst i värdekedjan tar hand om, han måste vara beredd att fördela den neråt. För annars blir det ingen utveckling. Och det är ju ett annat sätt att se de här samverkansprojekten man gör. För att en del av de här projekten, de går ju just längs värdekedjan. Och där måste det ske en fördelning. Det är otvetydigt så. Finns inte den möjligheten, då blir det väldigt lite verkstad. Alltså, ja, ska jag vara helt ärlig, ett av dem är ju kanske att vi är väldigt konservativa. Inte bara branschen, utan vi som individer är ju rätt konservativa. Det är många barriärer att bryta.
Det är ett stort hinder. Man skulle kanske kunna säga teknikutveckling, men det finns på vissa områden finns ju teknikerna framme. Men man måste våga ta det där steget någon gång. Våga ta klivet. Har du anställt någon utanför skogsindustrin bland de här hemma? Nej. Ja, men det är ju en kanonfråga. Och det skulle man ju önska att jag kunde svara ja på. Men det har jag inte. Jag har inte ens anställt någon utanför Holmen än. Men tanken är ju rätt alltså. Tänk just att få in den här inputen utifrån och tänka nytt och tänka med andra ögon. Delvis får man ju det med nätverk och kontakter, men visst är det intressant. Sen sa jag det där kanske lite raljerande endast inom Holmen, men när vi byggde upp den här gruppen så då befann jag mig i England och vi började internt. Och då måste jag säga ändå till Holmens styrka då att vi fick kanonkandidater som sökte internt. Så jag hade alltså på agendan att gå externt med ett visst antal, men jag behövde inte göra det, kan jag säga. Och det, så är det säkert hos er också. Med den här gruppen som är Europa, har ni mera personer då, om man säger det här med marknadssidan och det här med att förstå vad är det för skulden och förstå projektet? Vad man ska satsa på, vad som är ett värde i framtiden, eller är det mest tekniker? Ja, det är ju mest tekniker. Men vi har marknadsekonomer också. Det har vi. Och sen har vi ju faktiskt en del vanliga, så att säga, vanliga ekonomer också. Och en duktig ekonom, man kan ju räkna ihjäl vilken idé som helst. Så det gäller ju att ha balansen. Ja. Det var ju egentligen lite för kommentar till Arias Ogles. Det är faktiskt grejer som jag vet om du har tänkt på den, att samverkan med de kemikalieindustrierna, Dow Chemicals, vad kan det vara, BASF, de har ju byggt upp infrastruktur för att utveckla nya grejer. Mm. Även det baserat på fossilbaserade grejer. Vi har ju vår industri, även på högskola, universitetet, vi har ju inte byggt upp den här typen av infrastruktur. Finns det någon tanke då att man kan, om vi inte vinner dem, så vi kan gå in med dem och jobba ihop så att vi får de här kunnande transfererat till oss? Det skulle gå en snabbare utveckling. Ja, och då tror jag, det är säkert rätt som du säger, men då, det finns också en liten hake med det. Det gäller att välja rätt partner. Jag har ju pratat med lite olika, bland annat de där du nämnde och ytterligare några stora kemibolag. Och attityden, ett av de här, det spelar ingen roll vilket det var, men första initiala mötet satte de sin chefsinköpare med. Och han hade bara ett enda budskap att, i princip, att det här kan bara bli intressant om det är inte dyrare eller gärna billigare än etablerad svart produkt. Om man börjar man i den änden, då blir det ingenting. Så det gäller att man väljer rätt partner. Det är jätteviktigt. Sen finns ju en risk med de där drakarna, de här stora jättarna i Tyskland till exempel. Det är att man blir uppkäkad innan man ens har börjat. De är ju såna enorma. Så jag tror det är superviktigt att välja rätt partner. Ja. Visade det ett dilemma? Vi står inför en transformation och industristrukturen som sådan bygger ju på väldigt små bolag idag, inklusive Holmen, med väldigt tunna marginaler. Och så ska man bedriva en transformering när man egentligen har ett kvartalsbokslut och driva sig mot. Då måste vi inte inse att det krävs en annan industristruktur för att egentligen kunna driva de här frågorna. Vi ska ändå komma upp och få en roll här när man kan se en roll av BASF eller någon annan Dow Chemical. Så vi är liksom mikrospelare här. Med all respekt så finns ju inte kapital och pengar och egentligen sätta in. Nej, men visst är det en problematik. Det är ju helt uppenbart att det är så. Men det finns ju olika sätt. Jag menar, ett sätt är ju naturligtvis att ha samma ägarbas. Ett annat sätt är att man faktiskt är öppna och samverkar väldigt mycket. Och det senare, det är ju på något sätt enklare. Och jag tror det är otroligt
ja, det snackade vi också om lite före det här mötet. Jag tror att vi ofta är för protektionistiska. Innan man ens vågar öppna mun så får man ett NDA i handen. Och det där, det hämmar ju utvecklingen. Men däremot, om man bara tar det här med biobränsle till exempel, det är ju precis som du säger, Holmen. Jag har inte räknat på det, men jag kan inte tänka mig att om vi skulle göra av alla våra restprodukter så skulle vi göra någon sån här biocrude och skicka in det till raffinaderiet som Prim har. Så kanske, jag vet inte hur många minuter vi skulle kunna köra där, men det är kanske några timmar. Och då förstår man ju direkt alltså att det här kan man inte göra själv. Det här måste vi samverka. Ja, men så är det va. Och sen är det ju, det är ju ena delen av den här problematiken på, som ändå pekar mot samverkan. Den andra, den är ju det att om vi just tar samma exempel då, så händer det, det poppar ju hela tiden upp idéer, om man tittar worldwide, på sätt att göra biocrude. Någonstans måste man nog sätta ner foten och säga att det här är nog tillräckligt bra nu för de närmsta åren. Och det kan man också bara göra om man kör tillsammans. Och jag menar, vi, SCA och vi, Södra Sveaskog är rätt och stora då, med Bergvik kanske och skog, är ju rätt stora. Men varför ska vi begränsa oss bara till Sverige? Varför inte titta på hela skogsbältet här uppe i norr? Om vi tillsammans kan hitta en bas med en likartad teknologi, då kanske man kan åstadkomma något åt det där som du var inne på, Lars. Utan att få till de där ägarförändringarna, för de så att säga, systemen. Ja. Det andra sättet, det är ju att kunna driva fram startat bolag, till exempel som Israel. Mm. Och att vi istället tänker på hur vi kan, hur enskilda människor kan bli helt enkelt rika på idéer. Mm. Och det är ju bra på Israel. Mm. Det är därför man har så mycket bolag. Greedfaktorn ska man aldrig räkna bort. Men det kan ju falla under paraplyet samverkan på något sätt. Tror inte det? Jag tror att det är precis tvärtom. Ja, men jag tänkte samverka med några skogsbolag. Att gemensamt starta ha dotterbolag för utveckling. Ja, vi ska alltså inte prova med stora, det hör jag. Det finns par sådana exempel. Ja. Det jag har i huvudet är ingen som jag tänker nämna heller, men det kan nog bara bli aktuellt tillsammans med någon ytterligare satsning. Det är på egen bas är det för litet, men lägger man ihop de här två skulle det kunna bli något. Det är svårt. Det är inte lätt alltså. Det är det inte. Men det så tror jag vi tackar dig, Ola, och vi hoppas att det blir samförståndslösningar.